Velkommen hit til dette seminaret. Mitt navn er Linda Granlund. Jeg jobber i Helsedirektoratet, ikke Folkehelseinstituttet, som jeg har blitt introdusert som før i dag. Jeg vil ønske velkommen til et seminar nå om snusbruk og graviditet. Dette er et viktig tema som vi ønsker å ha fokus på, og vi er veldig glad for at det er så mange som har kommet hit i dag. Vi vil også avslutningsvis lansere den nye kampanjen vår som vi har på snus og graviditet. Jeg skal ikke si så mye nå, men jeg vil informere litt grann om, til de av dere som er fra pressen, som ønsker intervjuer med foredragsholderne eller meg i etterkant, så kan dere ta kontakt med Ragnhild, som sitter der nederst, og så ordner vi intervjuer i etterkant av seminaret. Så er vi veldig glad for at vi har fått Anne Rimmen til å lede oss gjennom dette seminaret. Det er vi veldig fornøyd med, og som mange vil se, så er jo du også i målgruppen for det vi skal snakke om nå. Så da gir jeg ordet til deg, Anne. Så ordet er ditt. Hei og god morgen. Som Linda sa, jeg heter altså Anne Rimmen, og det er ikke noe voldsom hemmelighet at dette temaet angår meg. Jeg venter altså mitt første barn nå i sommer, og som alle andre så vil jeg selvfølgelig gi barnet mitt den best mulige starten på livet. Da jeg var hos jordmor i forrige uke, så spurte jeg om hun hadde noe informasjon om dette med snusbruk i svangerskapet. Og hun har veldig mange brosjyrer om alt mulig rart, men om snus hadde hun ingenting. Så det viser jo bare at det er på høy tid at vi får mer kunnskap om nettopp dette temaet her. De fleste vet jo at de skal kutte ut røyk og alkohol når de er gravide, men snusen, det vet vi ikke så mye om. Og det er det det skal handle om i dag, det er det denne nye kampanjen til Helsedirektoratet skal handle om. En liten fun fact før vi setter i gang programmet. Lokalet vi befinner oss i er ikke helt tilfeldig valgt. Her har det blitt født over 175 000 barn. Vi er altså i den gamle kvinneklinikken på gamle Rikshospitalet. Klinikken her åpnet faktisk i 1914, og var den gang Europas mest moderne fødeinstitusjon, og har også vært en veldig viktig arena for utdanning av både leger og jordmødre. Liten fun fact bare. Men tilbake til dagen i dag. I løpet av den neste halvannen timen så skal vi høre fra to doktorgradsstipendiater som har forsket på dette med helserisikoene ved bruk av snus under svangerskap. Jeg skal få spørre en barnelege om alt jeg lurer på rundt dette temaet. Jeg har mange spørsmål på blokka, som alle andre gravide, så lurer jeg på mye rart. Så jeg skal få høre alt, forhåpentligvis, etterpå. Og så avslutningsvis så skal dere altså få lov til å både se og høre den nye kampanjen fra Helsedirektoratet. Som Linda nevnte, det blir muligheter for å stille spørsmål til alle aktørene her som skal komme opp hit. De skal få lov til å snakke ut først, og så er det bare å rekke en hånd i været, og så kommer vi rundt med en mikrofon hvis ikke du snakker veldig høyt. Så, men vi setter stor pris på spørsmål og kommentarer til de som skal opp hit. At røyking kan skade fosteret, det er ingen hemmelighet. Men det samme gjelder faktisk snus. Og når vi nå vet at 13% av kvinner mellom 16 og 24 år bruker snus daglig, så skjønner vi hvor viktig det er å få fram denne informasjonen. Hun dere skal få møte nå, hun kommer hele veien fra Sverige. Der forsker hun på nikotineksponering og effekter på nyfødtes helse. I dag skal hun fortelle oss litt om hvordan snus påvirker fosteret sammenlignet med røyking. Jeg synes vi skal gi henne en god velkomstapplaus. Ta vel imot barnelege og doktorgradsstipendiat ved Karolinska Universitetssykehus, Anna Gunnerbeck. Är den här på? Är den på? Hallå, hör ni mig? Ja. Tack så hemskt mycket. Vilken fin och bra introduktion. Jag är ärad och glad att få komma hit idag.
Jag tycker ju förstås att det är ett väldigt viktigt ämne och jag tycker kanske att den här kampanjen, den har inte genomförts i Sverige trots att vi har haft forskning på snus under många år nu och den borde finnas i Sverige också. Jag tycker att Norge är ett föregångsland i den här frågan. Som sagt, det här är ett nytt forskningsprojekt. Jag hoppas att jag ska disputera i höst. Vi får se hur det går. Livet blir inte alltid som man har tänkt sig, men det är min plan. Och det är framförallt snus jag tittar på. Den här bilden har jag tagit från Swedish Match hemsida. The Swedish Experience. Där de vill promota det svenska snuset som en föregångsprodukt för att minska den rökrelaterade dödligheten i Europa. Och de blåa staplarna, de visar den rökrelaterade dödligheten i procent. De gråbruna staplarna visar procentuell del av befolkningen som röker. Och de röda som bara syns längst bak, Sverige och Norge och kanske lite Finland, det är procenten som snusar. Och även om det här är taget från Swedish Match hemsida så tycker jag att den väl beskriver fördelarna med snus ändå. Nämligen att trots att Sverige och Norge har en tobakskonsumtion som är i paritet med de länder i Europa där man röker mest, så har vi en låg, förhållandevis låg rökrelaterad dödlighet. Under 10% i Sverige. Och rökning minskar i Norge. Och det här beror ju på framförallt preventionskampanjer och information om de skadliga effekterna av rökning. Och till viss del att snuset ökar. Och som vi fick höra precis så är det ju så att snuset ökar bland unga. Det är fortfarande fler män än kvinnor som snusar både i Sverige och i Norge. Men det är bland de unga kvinnorna som riskökningen har varit ökningen har varit störst. Användandet av snus har ökat mest. Och det är åldern 16-24 år, alltså kvinnor som kommer att som är fertila och kommer att få barn. Troligtvis. Och det är som sagt ungefär 13% i Norge och det är ju ungefär samma siffror i Sverige. Som snusar dagligen i åldern 16-24 år bland unga kvinnor. Totalt är ungefär 4% i både Sverige och Norge av kvinnor som snusar. Och det här har ju tobaksindustrin fångat upp. De satsar på den här nya målgruppen. Den här kvinnan där uppe, det är en svensk bloggerska som har skrivit en bok om hur det fantastiska snuset. Och man ser i produktlanseringar, det är små läckra dosor i fina färger. Det är smak som lakrits och mentol eller eukalyptus. Och man får mer känslan att man kanske tar ett tuggummi eller en halstablett än att det faktiskt är tobak som man stoppar i munnen. Och vad är då skillnaden mellan cigaretter och snus? Ja, det som är gemensamt är att båda innehåller nikotin. Men cigarettrök innehåller också mer än 4000 olika substanser. Där kolmonoxid är den som vi oftast pratar om som känd toxisk substans. Det svenska snuset är lite annorlunda än det amerikanska. Så jag pratar om det svenska snuset och det är ju det som vi använder i Norge också. Det innehåller höga halter nikotin och låga halter nitrosaminer. Så det är nästan som att bara få i sig rent nikotin. Omdiskuterat är ju vad får man mest nikotin i sig av? Är det om man röker eller om man snusar? Då kan man säga att en prilla snus och en cigarett ger ungefär lika höga nikotinnivåer i blodet. Men, som den här bilden vill illustrera, så om ni tittar på bilden med cigarett så ser man att man får en snabb peak. Man går snabbt upp i hög koncentration nikotin. Men efter 30 minuter så har koncentrationen halverats. Om man tittar där det står oral snus så ser man att det går nästan lika snabbt att komma upp i höga koncentrationer. Men sen ligger koncentrationen nikotin i blodet kvar. Så att efter en timme så ligger det nästan oförändrat.
Och vad betyder det? Ja, det betyder ju att den totala dosen nikotin som man utsätts för blir ju högre när man snusar. Även om det är så att de har innehåller ungefär lika mycket nikotin. Vad som också är viktigt att titta på, det är de här nikotinplåster och nikotintuggummi. För ni ser att de kommer inte upp i lika höga koncentrationer och du får inte lika snabbt tillslag. Och jag hoppas att återkomma till det, därför att det är viktigt när man börjar prata om varför det inte funkar så bra med nikotinplåster och tuggummi under graviditet. De får inte i sig samma nikotinivåer och man ser att kvinnor som tar ersättningspreparat ofta fortsätter röka. Medan de som snusar, de snusar. De som röker, de röker. Och rökning under graviditeten, den minskar ju i Norge. Och i alla nordiska länder utom Finland. Jag vet inte varför. Och i Sverige så ligger den på ungefär 6%. Och i Norge tror jag någonstans kring 7-8%. Och som vi redan har hört här så är ju rökning under graviditet, det är ju en välkänd och förebyggbar riskfaktor. Det som bland annat skiljer från snus är att med rökning så är det kraftigt ökad risk för graviditetskomplikationer, alltså blödning av, blödningar i moderkakan, att moderkakan lossnar. Det ser man inte vid snus. Det är en ökad risk för intrauterin fosterdöd, alltså dödföddhet med rökning. En ökad risk för tidig födsel, för att barnet ska födas tillväxthämmat. Det finns inte stora risker för missbildningar med rökning, men man ser en tydlig koppling till läppkäk och gomspalt. Och den verkar, det är ju multifaktoriellt med läppkäk och gomspalt, så det verkar, man funderar på om det kan finnas en interaktion, att om man har en risk och sen röker så ökar ens risk ännu mer. Det finns en ökad risk för morbiditet och mortalitet i nyföddhetsperioden. Och sen är det ju en ökad risk för plötslig spädbarnsdöd. Jag har inte gått in på senare effekter egentligen, men astma, lungsjukdom, beteende, förändringar, neuropsykiatri, det är sånt som man också diskuterar i samband med rökning när barnen blir äldre. Och då är den stora frågan, är det nikotinet i tobaksröken som är skadligt? Och det här är inte så lätt fråga att svara på, därför att de flesta studier som är gjorda på rökning är ju studier på människa. Där mamman har rökt och så tittar man på barnet. Men de flesta studier som är gjorda på nikotin, det är djurstudier. Där man har opererat in nikotinpumpar på gravida möss eller råttor eller apor eller så. Och sen som jag nämnde tidigare så har man försökt göra stora randomiserade studier där man har gett kvinnor nikotinersättningspreparat. Och då har man inte kunnat komma fram till om det finns risker med nikotinersättningspreparat på grund av att kvinnorna har fortsatt röka. Så att snus blir ju då en möjlighet att skilja på effekterna som orsakas av nikotin respektive de effekter som man ser av nikotin och förbränningsprodukter. Och då kan man säga att Sverige och Norge, det är de länder där man kan titta på det här. Vad gör då nikotin i kroppen? Ja, nikotin är en acetylkolin liknande molekyl som binder till receptorer i nervsystemet som heter nikotinacetylkolinreceptor. De passerar placenta och bröstmjölk. Det är en fettlöslig molekyl. Det går snabbt. Nikotin har en väldigt kort halveringstid, det är nästan 1-2 timmar bara. Varför man oftast brukar mäta kotinin, den främsta nedbrytningsprodukten till nikotin, det är det man brukar mäta som ett mått på hur mycket snus eller cigarettrök man har fått i sig. Som jag sa så, nikotin passerar placenta och påverkar blodkärl och placenta och ger akut så ser man ju en kärlsammandragande effekt av nikotin. Men nikotin påverkar även lungmognad. Det finns många studier, framförallt djurstudier, som visar att nikotin påverkar nervsystemet och det omogna nervsystemet. Därför att redan vid vecka 4-5, alltså i princip när nervsystemet hos fostret bildas, då finns det de här receptorerna, nikotinacetylkolinreceptorer. Och de har helt andra
De har helt andra effekter. De ska göra andra saker än de ska göra hos det nyfödda barnet och hos den vuxna människan. Vilket gör att om man då aktiverar dem med nikotin så här tidigt så leder det till cellprogrammering och omprogrammering och en påverkan på det omogna nervsystemet. Vilket man tror är en orsak till att man ser en störd andningsreglering och autonom funktion hos barn till rökare och i djurstudier av nikotinexponerade djur. Men som jag sa, de akuta effekterna av nikotin det är att det frisätts katekolaminer som ger hjärtklappning och ökar kärlresistensen, alltså kärlsammandragande effekter. Så i djurstudier då, vilket är som jag sa, det, där man har tittat på rent nikotin, så påverkas stresssvaret i hjärnan och binjurarna vid födseln. Man får en störd autonom kontroll, alltså den kardiorespiratoriska regleringen påverkas. Man ser att nikotin både hämmar immunförsvaret och aktiverar immunförsvaret. Man har sett att det finns en störd bildning av perifera luftvägar i lungorna och lungmognad. En viktig faktor är att man har sett att det minskar arousability. Och arousability är det man pratar mycket om när det gäller plötslig spädbarnsdöd. Alltså förmågan att reagera eller vakna till om man drabbas av syrebrist. Det ger en ökad dödlighet vid syrebrist. Och sen så har man även i djurstudier sett risken för läppkäk och omspalt. Så vad har vi gjort då i Sverige? Vi har använt oss av det medicinska födelseregistret som jag vet att ni har ett likadant här i Norge. Och det är ju fantastiskt för det innehåller ju ungefär 98-99% av alla födslar i Sverige. Och även information om den nuvarande graviditeten men även tidigare graviditet, kvinnans hälsa, födsel och den första perioden i barnets liv, neonatalperioden. Och det går att koppla till andra register som utbildningsregistret och befolkningsregistret och så vidare. Så vi använde oss av alla kvinnor som fanns med i det här registret från 1999 till 2006. Det är inte riktigt sant för sen kommer det 2012. Och, så det här är bara en modell den som jag använt. Så att, vi gör ju de här studierna hela tiden så att det sista tror jag är från 1999 till 2012 tror jag. Och varför 1999? Det är då som snus först kom med i medicinska födelseregistret. Det var studiepopulationen. Sen har man delat upp kvinnorna i de som inte använder tobak, de som snusar, de som röker 1-9 cigaretter, de som röker mer än 10 cigaretter och de som använder bägge. Och vad de som gäller både snus och cigaretter så är de för få för att studera, så de har i princip i alla studier borttagna. Vi har även i andra studier sedan tittat på de som snusar eller röker 3 månader före graviditet men som har slutat när de kommer till första besöket och inskrivningen i mödravården. Någonstans vecka 10-12 brukar det vara i Sverige. Så vilka gravida är det som använder tobak? Vi vet ju att rökning har relativt mycket socioekonomiska faktorer. Och det stämmer till viss del när det gäller snus. Det är unga kvinnor. Det är kvinnor som har något lägre utbildningsnivå än de som inte använder tobak alls. De har lite högre BMI. Högre vikt. Högre andel som är överviktiga. Och de har fler barn. Och det här gäller framförallt rökare. Men man ser även detta mönster hos snusare. Och vad händer om man snusar när man är gravid? Ja, man vet att snus ökar risken för tidig födsel. Och man ser att de största riskerna är i de som föds väldigt för tidigt födda, snarare än måttligt för tidigt födda. Och det är naturligtvis så att de flesta barn föds, om de föds för tidigt, måttligt för tidigt födda. Men det är ju de som föds väldigt eller extremt för tidigt födda som den största dödligheten och morbiditeten finns. Så det är en väldigt viktig grupp. Och man ser också när man tittar på, om ni tittar på cigaretter, här är liksom de som inte använder tobak, de som använder snus och de som använder cigaretter, så ser ni att störst risk är det om man röker mer än 10 cigaretter. Det vill säga storrökarna. Och det gäller både
väldigt omåttligt för tidigt födda barn. Men det bra budskapet är att det lönar sig att sluta. För att när vi har gjort om de här studierna och så har vi tittat på de som aldrig använt tobak eller de som snusade 3 månader före graviditet men som har slutat vid inskrivningen på mödravården. Och likadant de som rökte 3 månader före graviditet men som har slutat vid inskrivningen på mödravården. Då ser man att vare sig vi tittar på hela gruppen preterm längst bort där eller om man tittar på väldigt för tidigt födda eller måttligt för tidigt födda så är det samma mönster. Att om man fortsätter snusa och röka då har man en ökad risk. Men om man har slutat i princip så fort man förstod att man blev gravid eller i alla fall innan man har kommit till mödravården där kring vecka 10-12 då har man ingen ökad risk. Om det är någon som är väldigt statistiskt bevandrad här så ser ni att det nästan ser ut som att det är skyddande effekt av att ha rökt och snusat 3 månader före men slutat. Och jag kan återkomma till det, men jag tror att det beror på att det här är inget jag vet, men jag tror att det beror på att de här kvinnorna som har slutat, de har gjort ett medvetet val. De har bestämt sig, jag ska sluta röka, jag ska sluta snusa. Och då har de valt att leva mer hälsosamt. Generellt. Medan kvinnorna som aldrig använt tobak de har inte behövt göra det valet. Så jag tror att det finns en hälsoeffekt där. Jag tror inte att det är så att det är bra att man först snusar och röker och sen slutar. Men man vet aldrig, men det tror jag inte. I en ännu inte publicerad studie så har vi sett att snus också ökar risken för extrem för tidig födsel. Alltså före 27 veckor. Och att det i själva verket ser ut som att det är det som förklarar varför det är ökad risk för födda alltså väldigt för tidigt född eller mycket för tidigt född. Så att det är den extrem prematura gruppen där den mortaliteten och morbiditeten är som störst som man har väldigt mycket att vinna. Och där är riskökningen ju nästan 60% förhöjd risk om man snusar eller röker. Annars är det samma mönster igenom, oavsett om det är extremt för tidigt född, mycket för tidigt född eller måttligt för tidigt född, så är det ökade risker rakt igenom. Men det lönar sig att sluta. Har man slutat så ser man inte de här riskerna. Intressant tycker jag är när man pratar tillväxthämning. Därför att rökning är ju starkt kopplat till att föda tillväxthämmade barn. Det är 300%, alltså 3 gånger så hög risk att föda tillväxthämmat barn om man röker. Och när man tittar på snus så ser man att det finns en riskökning, men den är kanske 30% ökad risk. Och vad man ser, precis som tidigare studier, att slutar man innan man blir inskriven på mödravården, då har man ingen förhöjd risk för tillväxthämning, vare sig man röker eller snusar. Men det finns en viktig skillnad och det är att om man snusar och slutar i sen graviditet så ser man faktiskt ingen förhöjd risk för tillväxthämning. Om man föder ett fullgånget barn. De prematura barnen har en ökad risk för tillväxthämning i samband med snus. Medan om man slutar röka, även om man slutar sent under graviditeten, så minskar man ju risken för tillväxthämning, men den kvarstår. Och de som fortsätter röka och snusa, de har absolut högst risker. Och vad jag tänker här är att det kanske visar lite skillnader mellan att exponeras för rent nikotin och att exponeras för cigarettrök. Alltså att nikotin påverkar tillväxten, men framförallt i tidig graviditet. Och sen om det gör det via placenta eller om det gör det via direkt toxiska effekter på barnet, det vet man inte. Medan det verkar som att utsättas för cigarettrök och både utsättas för nikotin och förbränningsprodukter är här mer aggraverande och ger effekter även under den sena tillväxten. Viktigt att snus ökar risken för dödföddhet. Den här grafen den illustrerar risken att för dödföddhet per 10 000 pågående graviditeter. På y-axeln och på x-axeln ser man gestationsveckor. Och den gröna kurvan det är snusare. Den lila kurvan är rökare och den gula är de som inte använder tobak. Och vad man ser här är ju att om något, och det som är viktigt kanske att säga att vi har använt 28 veckor. Nu har man ju ända till 22 veckor sedan 2008 i Sverige. Men för att få tillräckligt stort material så har vi använt dödföddhet från vecka 28.
Men vad man ser här, att om något så är det ju så att det är snarare högre risk om man snusar än om man röker under graviditeten. Fram till ungefär där vecka 40, då sticker riskökningen under rökning under graviditet iväg. Och vad man gjorde då när man gjorde den här studien var att man tog bort alla som hade barn som var tillväxthämmade och alla komplikationer i form av placentablödning och moderkakavlossning och så. Och då såg man att medan risken för barn som snusar att för dödfärdighet, den fanns kvar i princip oförändrad, medan risken för rökning minskade kraftigt. Så att, återigen så tror jag att det här finns olika effekter medierade av nikotin och de som orsakar oss förbränningsprodukter. Alltså att nikotin påverkar ökar risken för dödfärdighet under graviditeten, men inte den dödfärdighet i samband med graviditetskomplikationer som placenta avlossning och blödning. Medan hos rökning så är det en stor risk i fullgången tid för den typen av komplikationer. Och även här, det glömde jag säga, jag har ingen bild på det, men även här så har man gjort studier där man sett att om man slutar innan man kommer till mödravården första gången så har man ingen ökad risk. Så även vad gäller dödfärdighet så går det att förebygga. Snusning ökar risken för andningsuppehåll i nyföddhetsperioden. Ja, varför tittar man på det här då? Jo, vi ville titta på om snus ökar risken för plötslig spädbarnsdöd. Men som tur är så är det ju sen man började lägga små barn på rygg. Få fall av plötslig spädbarnsdöd i Sverige. Och de andelen som snusar under graviditet i Sverige är ungefär 1,3%. Så att det är för litet material för att kunna studera. Och då tänkte vi, vad har vi annat som kan visa tecken på störd autonom kontroll och störd andningsreglering hos barnet? Och därför valde vi att titta på andningsuppehåll i neonatalperioden. Och det här är en sån här jobbig tabell som ni inte behöver titta så mycket på. Men ni kan titta på det som jag har ringat in med rött där. Eller med lila. Där ser man att det är 2 gånger så hög risk att barnet drabbas av andningsuppehåll i nyföddhetsperioden om du snusar under graviditeten än om du inte använder tobak. Det är förhöjd risk även om du röker. Och det har man sett även i andra studier, inte bara i den här studien. Det intressanta med den här studien, som jag har ringat in det som är den sista rutan, det är att när man justerade det här materialet för gestationsålder, alltså för prematuritet, för tidig födsel, då försvann i princip riskerna för andningsuppehåll hos barn till rökare. Men det fanns kvar i princip oförändrat hos barn till snusare. Och för tidig födsel är ju en stor riskfaktor för andningsuppehåll. Så att återigen så tänker jag att här pratar vi om lite olika saker. Att de effekter som är nikotinmedierade, där verkar riskerna vara högre hos barn till snusare än hos rökare. En kollega till mig, Felicia Nordenstam, hon är barnkardiolog och hon är också doktorand. Och hon har gjort en studie som ännu inte är publicerad, där hon har tittat på den autonoma kontrollen hos snusbarn och rökbarn som är ungefär 1 till 2 månader gamla. Man har under graviditeten har kvinnorna fått fylla i frågeformulär om sina tobaksvanor och sen har man även tagit kotinin i urin hos mor. Och de här barnen, medelåldern var 6 veckor när man tittade på dem. Och så gjorde man då ett 24 timmars EKG och tittade på hjärtfrekvensvariabilitet. Och hjärtfrekvensvariabilitet, det är ett mått på en störd autonom funktion. Och det ser man kopplat till många olika sjukdomstillstånd. Men man tror att det är en bakomliggande orsak till barn som dör i plötslig spädbarnsdöd. Och man såg även i den här studien att snus under graviditeten påverkar hjärtfrekvensvariabiliteten. Så att de har en störd autonom funktion vid 1 till 2 månaders ålder. Eller en omogen. För man vet, vi har inte tittat på dem. Det kommer att göra uppföljande studier där man tittar på dem vid 5-6 års ålder och ser, finns det kvarstående problem eller är det här övergående? Så det vet vi inte än.
snusning under graviditet ökar risken för läppkäkgomspalt. Man har visat detta vad gäller rökning. Och därför vill vi titta på om det gällde för snus också. Och det gjorde det, och det följer samma mönster som jag har pratat om tidigare. Att det är en riskökning om man snusar på ungefär 60% att föda ett barn med läppkäkgomspalt. Och hos rökning ungefär 30%. Men om du slutar i tidig graviditet så har du ingen ökad risk. Och där, både djurstudier och studier på barn till rökare har visat ökad risk för läppkäkgomspalt. I övrigt verkar inte varken rökning eller nikotin vara teratogent. Det vill säga det är inga stora missbildningsrisker, andra missbildningsrisker med varken rökning eller snus. Om man ska sammanfatta då, snusanvändning under graviditet, vad vet vi? Vi vet att om man snusar under graviditeten så ökar risken för dödfärdighet, intrauterin fosterdöd. Det ökar risken för tidig födsel och alltså även extrem för tidig födsel. Den ökar risken för att föda ett tillväxthämmat barn, även om det inte är lika stor risk som det är i samband med rökning. Den ökar risken för andningsuppehåll i nyföddhetsperioden. Den ökar risken för läppkäk, gomspalt, missbildningar. Det har också inte en skyddande effekt mot havandeskapsförgiftning. Av tidsbrist har jag inte visat den sliden, men det är så att rökning skyddar faktiskt mot havandeskapsförgiftning. Medan man har sett, och då trodde man i början att kan det vara så att snus ökar risken för havandeskapsförgiftning. Så det gjordes en studie som publicerades 2003 tror jag som visade på det. Men när man gjorde om den studien med ett större material så såg man nej, snus ökar inte risken för preeklampsi, alltså havandeskapsförgiftning. Men det skyddar inte heller. Och kanske finns det en ökad risk i tidig preeklampsi, men det är än så länge för tidigt att uttala sig om. Så vad ska man dra för slutsats av det här då? Det viktigaste budskapet det är ju att det lönar sig att sluta. Man kan göra någonting åt det här. Man kan bestämma sig för att när man vill bli gravid eller så fort man förstår att man är gravid så slutar man med snus och cigaretter. Jag tycker också att det är viktigt att ta upp att de här studierna visar tecken på att det är ett riskmönstret både liknar det vid rökning men också skiljer sig lite grann. Så tillvida att man kan tänka sig att de effekter som är nikotinmedierade, orsakas av nikotin, de verkar vara högre hos snusare än hos rökare. Men att cigarettrök innehåller ju också så otroligt många andra toxiska ämnen. Så att kombinationen av nikotin och förbränningsprodukter ger ibland en lite annan bild. Som vid tillväxthämning hos barnet till exempel. Slutsatsen tycker jag är att snusning under graviditet inte är ett riskfritt alternativ till rökning. Och jag skulle vilja sluta med att tacka återigen för att jag fick komma hit. Så här glad är min dotter och även jag att jag fick komma hit. Ja. Ja, da lurer jeg på om det noen som har noen spørsmål til Anna som vi akkurat har hørt her. Alt var klinkende klart. Ingen. Der var det et spørsmål. Ja, du sa jo det at poenget å slutte med en gang man vet man gravid. Hvor mange det som klarer det? Hvor mange det som ikke klarer det? Jeg tenker på en viktig ting jo dette fokuset på røyking hos unge kvinner i den alderen, slik at de ikke begynner og ikke får det problemet at de må slutte. Klarer de det alle sammen, eller hvor stor prosent klarer det? Det gjør de jo ikke. Det en jättebra fråga. Eller, det er ungefär 60%. Och då kan det låta bra, det är 60% som slutar, men det betyder ju att det är 40% som inte lyckas sluta. Och det gäller både snus och rökning, så det är inte så att det är lättare att sluta med snus. Kanske tvärtom. Och det är också så med de här nikotinersättningspreparaten, som jag sa, de innehåller lägre doser nikotin. Och vad man har sett är att metabolismen av nikotin är mycket högre hos den gravida kvinnan. Så att de har ett...
ökar snarare ofta sin dos av nikotin under graviditeten. De röker mer eller snusar mer. Inte precis när de mår som mest illa där i början. Men sen mot slutet, när de tänker att nu kommer allt gå bra. Då ser man att de ökar ofta sin dos. Och det har att göra med att metabolismen är högre. Så det är ju inte så förvånande att de här nikotinersättningspreparaten inte har så god effekt. Och sen så får man ju då fundera på. Nu har jag inte studerat nikotinersättningspreparat, men de innehåller nikotin också. Mm. Ja. Var det någon andra som lurte på något? Ja. Karl-Olof Vatne, helsedepartementet. Det var ett väldigt intressant och nyttigt inlägg för oss. Tack ska du ha. Våra samhällsforskare berättar oss att personer som röker i ökande grad underrapporterar röking. Mm. Och du brukar ju då registerdata i dina studier. Mm. Har du några kontroller för att det inte är en väsentlig underrapportering? Om man kunde tänka sig att underrapporteringen ökar i förbindelse med graviditet eftersom det är ett slags stigma runt det. Jätte, helt sant. Man, det är gjort på rökning har man gjort en sån valideringsstudie. Nu kommer jag inte ihåg vilket årtal, men en ganska omfattande validering där man har tittat på kotininivåer och rapportering och sett att det medicinska födelseregistrets rapportering är valid. Det verkar överensstämma relativt väl. Och det var även en avhandling som publicerades nu här förra året i Lund visade också det, samma sak, att det verkar som att konstigt nog så är det relativt valid rapportering. Dock så är det just de som säger att de har slutat. Det är ju där det är störst risk för att det inte riktigt stämmer. Vad gäller snus tyvärr har vi ingenting. Och det är också så att i medicinska födelseregistret så har vi rökning 9 cigaretter eller mer än 10. Men vad gäller snus har vi bara ja och nej. Så att vi har ingen uppfattning om hur mycket de snusar. Eller om de ljuger. Men där tänker jag att, eller ljuger kanske är fel ord att använda, men underrapporterar. Vad vi vet sen från min kollega Felicia är ju att de just ljuger. De har kommit och sagt till henne så här, jag har ljugit hela graviditeten. Jag har snusat hela tiden, eller jag har rökt hela tiden. Så, men det är ju vår personliga upplevelse och jag har även haft, jag håller på med en stor kohortstudie där vi använder de här frågeformulären och frågar. Och där har jag ju förstått att visst finns det så. Men på den här stora registerbasen så verkar det ändå vara relativt valid. Men på individuell nivå så absolut finns det de som underrapporterar. Mm. Ingen fler händer i världen? Jo. Jag bara lurer på vad är tillbudet till gravide som röker eller snuser i Sverige? Är det så att man att de kan komma till fastlegen och bli hänvist vidare till rökavvänjning, snusavvänjning? Får de någon hjälp? Ja, man skulle önska både ja och nej. Vi har ju de här sluta röka linjen och sluta snusa linjen och så. Så att vad som händer är ju att de i princip får telefonnumret dit, det blir hänvisade dit. Men det finns ju ingen speciell, du är gravid, hur ska du göra för att sluta snusa och röka? Och eftersom, som jag sa, det är ju en tid i livet då kvinnor är motiverade och vill sluta. Så att det är ju en fantastisk möjlighet att någonting som på sikt av hälsoeffekter på barnet och kvinnan själv så kan man ju göra någonting där. Men vad jag vet så finns det ingen att man har specialkunskap om just hur man gör under graviditet. Med det här problemet att de har högre metabolism till exempel och så. Och vi erbjuder ju nikotinersättningspreparat, gör vi. Så det är inte så heller att vi har tagit avstånd från det. Ja. Da ser det ut som att alla har fått svar på det de lurer på. Da sier vi tusen takk til deg, Anna. Skal du få med deg en sekk? Den kan du sikkert bruke som håndbagasje på flyet. takk. Neste mann ut, for ikke å si neste kvinne ut, er doktorgradsstipendiat ved Folkehelseinstituttet og er en av forfatterne bak rapporten «Helserisiko ved bruk av snus». Hun har nå tenkt å legge frem den samlede kunnskapen som finnes i dag om snusbruk i svangerskapet. Ta vel imot henne. Her er Elisabeth Øya.
Ja, som Anne sa, så skal jeg snakke om snusbruk i svangerskapet. Og det er da basert på resultatet fra vår rapport som vi utga i slutten av 2014. Vi fikk i oppdrag fra Helse- og omsorgsdepartementet om å vurdere helserisikoen ved bruk av snus. Og de ba oss da om å ta utgangspunktet i den svenske vurderingen som kom i 2005, og supplere da med at vi skulle supplere med all nye relevant litteratur. Både epidemiologiske og dyrestudier i tillegg til eksperimentelle studier. Vi opprettet da en intern gruppe som bestod av Jan Alexander, Per Svartsje og Rune Becker som sitter der, og meg selv. I tillegg så har også Kreftregisteret og NIOM bidratt på spesifikke deler i rapporten. Tidligere rapporter som vi skulle basere oss på var da en som ble utgitt av Kunnskapssenteret i 2005. Det er en norsk vurdering. Den inneholdt 30 epidemiologiske studier, og den utelukket alle dyrestudier, hvilket var en svakhet. Og i tillegg det samme året, i 2005, så kom Sverige med sin rapport, og det var en rapport med veldig mange studier, og de inkluderte både epidemiologiske og eksperimentelle studier. Så det var en god rapport. I 2007 så kom New Zealand med en rapport. Den overlappet ganske mye med den norske rapporten, og der var det inkludert bare 18 epidemiologiske studier. WHOs kreftinstitutt, IARC, de har utgitt to rapporter i 2007 og 2012. Og vårt nikotinkapittel som vi har i rapporten, der har vi hovedsakelig basert oss på et kapittel i US Surgeon and General Reports, som var en omfattende og bra kapittel. I tillegg da, så gjorde vi et stort systematisk litteratursøk. Vi søkte på alle synonymer av snus. Og etter dette snussøket som vi gjorde i flere ulike databaser, så inkluderte vi 134 artikler. Og med tanke på denne problemstillingen med helseeffekter og brukerfrekvens, så var det 426 publikasjoner. Og vi kikket nøye på disse og gjennomgikk de, og etter da, basert på at vi hadde satt en rekke ulike inklusjonskriterier, så sto vi igjen med til slutt hele 89 referanser som ble inkludert i vår rapport. Så hva er nå snus? Det er da hovedsakelig oppmalt tobakk og vann, i tillegg til en rekke tilsetningsstoffer. Det inneholder som kjent da tobakksspesifikke nitrosaminer som er kreftfremkallende. Men det inneholder også andre kjente kreftfremkallende stoffer, som kromnikkel, polonium-210 og polycykliske aromatiske hydrokarboner. Men dette er da i relativt små mengder. Det viktigste virkestoffet i snus er nikotin. Og det har jo effekter på en rekke organer, blant annet på nervesystemet og hjerte- og karsystemet. Og det har sannsynligvis innvirkninger på svangerskapsutfall. Det varierer jo da hvor mye nikotin som blir tatt opp gjennom munnslimhinnen. Og det avhenger jo egentlig av hvilken type snus du bruker. På markedet nå så finnes det jo veldig mange forskjellige typer. Og det er jo også forskjellen mellom porsjonssnus og løssnus. For eksempel porsjon, da kan du bake din egen snus, og du kan da få en høyere dose av nikotin hvis du ønsker det. Og så er det hvor lenge du har den i munnen. Veldig mange har jeg lagt merke til at de har en snus i munnen, og så tar de den ut, og så putter de en ny snus inn med en gang. Så jeg vil jo tro da at, eller da vil du få en kontinuerlig eksponering for nikotin, versus om du hadde røyket. Det kommer jo også an på hvor sur eller alkalisk denne snusen er. De varierer. Som også Anna har nevnt, så er det jo
en stor ökning av snusbruk i den unge aldersgruppen och då speciellt de från 16 till 24 år. Och i 2013 så är det faktiskt eller det var faktiskt 33% av männen och hela 23% av kvinnorna som sa de brukte snus varje dag eller av och till. Och då bruken av snus bland gravida den ökar också och MOBA data som vi har visar att det faktiskt 20% fortsätter att snusa i svangerskapet. Och med tanke på denna här åldersgruppen 16 till 24 år och att det faktiskt är 23% av de unga kvinnorna som antagligen önskar att bli gravida senare så vill det ju då vara en ökad risiko för att det flera gravida vill bruka snus i åren som kommer. Lite annat fakta är ju att en snuser den brukar i genomsnitt 10,6 doser dagligen och det tillsvarar cirka 3 boxar i uka med portionssnus. Och så är det anslått att de faktiskt det verkar väldigt länge men det är anslått att de har den inne i munnen sin cirka 11 till 14 timmar om dagen. Och som jag nämnde så varierar innehållet av nikotin mycket från de olika snustyperna. Från någon få milligram per gram snus upp till helt till 20 milligram per snus per gram. Men det vanligaste är mellan 7 och 8 milligram per gram. Så ska jag snacka om det tema vi är här för idag, snusbruk och graviditet. Tidigare rapporter, de fyra som vi huvudsakligen baserat oss på, det var den norske, den svenske, den från New Zealand och från EU Scientific Committee Scanner från 2008 som för så vidt var en svårt omfattande och grundig värdering. Alla dessa baserade sig på England et al. Eller medförfattare från 2003 som är en svensk publikation. I tillägg så har Scanner också baserat sig på en från India och en från Sydafrika. Och baserat på dessa tre på den tiden då så baserat på dessa tre studierna så kunde man då se si att det förelåg någon hållpunkter för att rökfri tobak kunde föra till fosterskade, men man kunde inte träcka någon säkra konklusioner sedan det var bara dessa tre studierna. Vårt litteratursök det avdäckat då 11 nya relevanta studier. Två av dessa de omhandlade tyggetobak, men vi inkluderade dessa två sedan att nikotinexponeringen som kom från denna tyggetobaken var relativt lik den vi får från snus. Dessa två studierna var från Väst-Alaska. Och i tillägg då så var det dessa nio studierna under där som är av väldigt god kvalitet, alla svenska och från det svenska födelseregistret och det är stora goda populationsbaserade studier. Så då kommer vi till låg födelsvikt. Totalt här så är det 6 studier. De fyra nederste som står där, det är då den svenska, den från Indien, den från Sydafrika och den från Väst-Alaska. De har blivit omtalt i tidigare rapporter, så vi fant då de två överste som är två nya svenska studier. Och som ni ser så visar alla det samma. Och det vi kan då se si, baserat på detta att det är obevisade hållpunkter för att snusbruket i svangerskapet kan föra till reducerad födelsvikt. Och den det är ökt relativt risiko på omkring 30%. När det kommer till prematur födsel så är det 5 studier totalt. En så de tre nederste där de är omtalt i tidigare rapporter, men de två överste är två nya svenska studier, goda studier. Och uthevet i rött här så ser det att alla visar det samma. Och igen så kan vi också här se si att det är obevisade hållpunkter för att snusbruk kan föra till risiko för prematur födsel, för tidig födsel. Och ökt relativt risiko är på omlag 30-40%. Dödfödsel, där har vi tre studier. Den nederste är en indisk studie och de två överste är svenska. Och igen så kan vi här se si att det är obevisade hållpunkter
för att snusbruk i svangerskapet kan föra till ökt risiko för dödfödsel. Och den ökade relativa risken är på omlag 40-60%. Så kommer vi till svangerskapsförgiftning. Där är det bara två studier, men detta är goda studier. Og, men vi kan, siden det bara är två studier, så kan vi se att det kun är enkelt indikationer på att snusbruk i svangerskapet kan bidra till svangerskapsförgiftning. Och när det kommer till kortvarig pustestans efter födsel, så är det en studie. Det är då Anna här. Och det var en väldigt god studie och det hon visar är att det är nästan dubbelt risiko. Och som hon nämnde så är snusbruk under svangerskapet associerat med faktiskt högre risiko än röking. Och som hon också nämnde så är detta i överensstämmelse med dyrestudier och att antagligen nikotin är orsaken till dessa effekter också i människor. Siden det er kun en studie, så kan vi da si, eller vi sa i vår rapport, at det er enkelte indikasjoner på at snusbruk i svangerskapet kan bidra til å øke risikoen for kortvarig pustestans etter fødsel. Leppeganedefekter, der er det også en studie av Anna. Anna Gunnebeck, og denne studien viser at det er høyere risiko for ganespalte, for de spedbarnene som hadde blitt eksponert for snus versus de som det er faktisk høyere enn for de som hadde blitt eksponert for røyk. Leppeganedefekter det er jo et ganske lavt antall tilfeller av misdannelser. Så kanskje det skulle vært litt informasjon om beskyttende faktorer om kvinnene tar folsyre og eventuelt om alkoholforbruk og medisinforbruk deres. Men også her så vil vi si at i vår rapport at det er enkelte indikasjoner på at snusbruk i svangerskapet kan bidra til økt risiko for leppeganemisdannelser. Så vår samlet vurdering som vi kom med sa da at det er kommet nå mange gode og store studier fra Sverige. Og det finnes også andre studier med andre typer røykfri tobakk som underbygger disse funnene. Og det var da, i 2014, mulig å konkludere på et mer solid grunnlag enn hva det hadde vært tidligere. Og som jeg nevnte, så var det da overbevisende holdepunkter for at snusbruk kan føre til redusert fødselsvekt og øke risikoen for prematur fødsel, eller for tidlig fødsel og dødfødsel. Men at det var kun enkelte indikasjoner på at snusbruk i svangerskapet kan bidra til svangerskapsforgiftning og øke risikoen for pustestans og leppeganemisdannelser. I Norge så er det ingen oversikt over hvor mange gravide som snuser. Og som jeg nevnte tidligere så er det svært bekymringsfullt at det faktisk hele 23% av denne unge aldersgruppen 16-24 år snuser, og de vil antageligvis senere bli gravide. Og selv om, som dere ser av de tallene, selv om risikoen for dødfødsel og for tidlig fødsel og liten fødselsvekt er i utgangspunktet liten, og da også den absolutte økningen, så er disse relative økningen som dere ser i rødt der betydelige og viktige. Og det er relativt få studier, men de er veldig gode, og de underbygges av dyrestudier. Som jeg nevnte innledningsvis, så kan det være at nikotin er den komponenten i snus som spiller en viktig rolle for flere av disse helseeffektene vi ser ved svangerskapsutfall. Derfor vil jeg snakke litt om den også, men som Anna også nevnte, så er det vist i dyrestudier at nikotin kan føre til uønskede strukturelle forandringer i hjernen og også atferdsendringer. Kan også hemme lungeutviklingen og funksjonen til lungene hos fosteret. Og det er på lignende måte som det har blitt vist for tobaksrøyking. Og
I dyrestudier så det vist at nikotin det fører til at blodårene trekker seg sammen slik at det blir redusert blodstrøm til livmor og morkake. Og da kan det føre til oksygenmangel hos fosteret. Så nikotin det spiller en nøkkelrolle i effektene røyking har på reproduktiv helse som for tidlig fødsel og dødfødsel. Og vi kan ikke utelukke at nikotin fra snus annerledes, og det kan være det at den har lignende virkninger hos mennesker, slik det også vist hos røykere. Denne figuren den relativt lik det Anna viste i stad, men som dere ser så ser dere nikotinnivåene går kjapt opp, både for snus og røyk, men at det faktisk blodkonsentrasjonen synes å holde seg på et mye høyere nivå enn røyk ved snusbruk, som dere ser av de trekantene versus rundingene svarte. Og som kjent så plasserer nikotin passerer en placenta. Og faktisk så det vist at nikotinkonsentrasjonen i fostervann, blod fra navlestrengen og i morsmelk er høyere enn i mors blod. Og som jeg nevnte tidligere, så det nikotinopptak fra én dose snus er høyere enn faktisk fra én sigarett. Så til slutt da, litt oppsummering av det jeg har snakket om. Bruk av snus i svangerskapet det forbundet med redusert fødselsvekt, økt risiko for tidlig fødsel og dødfødsel. Og på bakgrunn av dyrestudier og den kunnskapen vi har fra nikotinrelaterte effekter fra tobakk, så kan vi ikke utelukke at snus vil også kunne forstyrre fosterutviklingen på kritiske punkter, slik selv om det ikke har blitt påvist enda i epidemiologiske studier. Og igjen så vil jeg påpeke denne her bekymringen som i Norge, der det er en betydelig andel av disse unge kvinnene fra 16 til 24 år som snuser. Og hva når de ønsker å bli gravide om noen år? Da kan det være konsekvensen at da vil vi kunne se eventuelt en økning i disse uønskede svangerskapsutfallene og utviklingsforstyrrelsene hos foster og barn. Så vårt budskap er gravide som snuser, de må oppfordres til å slutte. Det den eneste sikre måten på å unngå disse effektene. Så takk for meg. Ja, det noen som har lyst til å stille Elisabeth noen spørsmål her kanskje? Så det fritt fram. Nei. Da fikk du lagt det fram på en veldig klar måte. Da skal du få med deg en sekk du også. Ja. Takk skal du ha. Ja. Ja, nå skal vi altså høre fra en som ser konsekvensene av snusbruk hos gravide til daglig. Denne sekvensen her, den lagt opp som et lite intervju, for jeg har selvfølgelig masse spørsmål, som alle andre gravide. Nå har vi hørt masse fakta fra både Anna og Elisabeth her, så mye av det jeg spør om er litt reprise av det vi har hørt. Det er ikke fordi ikke jeg hører etter, men det like mye bare for å understreke en del av de viktige poengene som rundt dette temaet. Hun vi skal snakke med nå, hun seksjonsoverlege ved nyfødtintensivavdelingen ved Nordlandssykehuset i Bodø. I tillegg hun også leder i Norsk Barnelegeforening. Så med andre ord så kan hun mye om dette temaet her. Ta vel imot henne, Ingebjørg Fagerli. Skal du få på min mikrofon? Skal du få på deg den mikrofonen der, du, kanskje? Vi kan forsøke å dele på den her også, men det går litt lettere hvis du kanskje tar den. De skal over øret. Det noe jeg kan som ikke du kan, det var jo... ja, veldig bra. Og så kan du putte den i lomma. Og så
Er han på? Ja. Ja, ja, men det bra. Så bra. Jeg tenkte vi kunne begynne med noe av det som Elisabeth egentlig avsluttet med. Som vi har hørt, det mange farer ved dette med snusbruk. Kan ikke du oppsummere for oss de tre viktigste, eller farligste, konsekvensene av snusbruk hos gravide? Det aller farligste er jo dette at barnet kan dø i magen. Og det er jo noe av det mest dramatiske som foreldre kan oppleve. Så er det at barnet kan fødes for tidlig, og som vi har hørt så kan det fødes veldig mye for tidlig, og det er jo også veldig alvorlig. Jeg kan si litt mer om det senere. Også er det også dette at barnet kan ha lavere fødselsvekt enn det det skulle hatt på den svangerskapslengden det kom til. Det er altså de tre hovedpunktene, men det er mange andre risikoer også. Vi har hørt en del av dem. Hvilke andre elementer har du lyst til å dra fram? Altså det som ikke har vært sagt noe om er jo dette med abstinens hos barnet, som vi også skal komme litt tilbake til. Og dette med pustestopp er jo alvorlig, og det er jo ikke vist at det er økt forekomst av plutselig spedbarnsdød hos barn og mødre som røyker, men samtidig så har vi jo ikke så mye data på det, så det er jo veldig spennende å se hva forskningen kan vise i fremtiden når vi vet litt mer om det. Du nevnte så vidt dette med abstinenser. Du er barnelege og ser mange gravide og fødende, og ikke minst nyfødte. Hvordan kan du se på et nyfødt barn at moren har brukt snus under svangerskapet? Ja, vi ser det jo ikke sånn umiddelbart, men i løpet av noen timer eller de første dagene, så har vi noen barn som blir veldig urolig, utilfredse, de blir utilpass, stive i kroppen sin, kan ha mange sånn sittring eller skjelvinger, som vi sier. Kanskje har problemer med å få sove, og vanskelig å etablere amming og komme i gang med spisingen sin. Sånn at det er barn som egentlig ikke har det bra. Hvordan kan dere vite at det da skyldes snusbruk? Nei, det vet vi jo ikke i utgangspunktet, men vi er jo blitt veldig mye mer bevisst på å begynne å spørre om det. Og vi er jo veldig glad for at det også har kommet inn på det nye helsekortet, dette med at jordmor eller lege må spørre mor om å bruke snus i svangerskapet, fordi at da vet vi litt mer i utgangspunktet. Nå spør vi aktivt når vi har barn der vi lurer på om det kan foreligge abstinense. Og så er det jo sånn på nyfødte barn at de har jo ikke så veldig stort register å spille på når det gjelder symptomer. Sånn at det blir jo ofte det vi kaller en eksklusjonsdiagnose. Altså vi tenker på, har barnet lavt blodsukker, har det infeksjon? Så vi undersøker jo barnet ganske bredt for å finne ut årsaken til at de ikke har det bra. Og hvis vi ikke finner noen annen forklaring, så tenker vi kanskje at dette barnet har abstinens. Hvor lenge kan sånne abstinenser vare? De kan nok vare i 2-3 uker i hvert fall. Ofte gir de seg i løpet av noen dager, men de kan vare i ukesvis. Hva gjør man da hvis det først skjer? Det som er viktig er jo å skjerme barnet, at det får ro rundt seg og prøve å unngå mest mulig, eller gi det minst mulig stress. Altså skjerme det for støy, kanskje for lys, sørge for at det får næring i seg. Og så er det sånn at noen barn roer seg med kroppskontakt, men en del av disse abstinensbarna, de roer seg best når de får ligge i fred i sengen sin. Og så tenker jeg også det er veldig viktig å støtte mor i en sånn situasjon, fordi at det er vanskelig å få et nyfødt barn som du ikke greier å trøste. Altså uansett hva godt du gjør, så er barnet fortsatt urolig. Og det å støtte en mor som selvfølgelig vil ha masse skyldfølelse i en sånn situasjon, det er viktig. Hva er det som skjer sånn helt fysiologisk når et foster blir påvirket av snusbruk hos mammaen? Ja, vi har jo hørt litt, eller vi har hørt ganske mye om det. Og nikotin som er i snusen, den går jo over i mors blod. Og barnet får både oksygen og næring gjennom morkaken som forsynes av mors blod. Og dermed så utsettes barnet for nikotin, og så vet vi også at blodårene til både
livmor og morkake, de trekker seg sammen som en effekt av nikotin, og det har betydning både for oksygentilførselen og næringstilførselen til barnet. Og så er det disse direkte skadelige effektene som vi har sett i dyreforsøk, som vi fortsatt ikke har så mye dokumentasjon på i forhold til barn, da. Men det er jo bekymringsfullt. Jeg står og ser litt på lappen min, og jeg føler jo egentlig at jeg har fått svar på veldig mye av det tidligere i dag. Men jeg kan jo spørre likevel, da. Det er jo veldig mange som kutter ut røyk og går over til snus i stedet, fordi at de tenker at det er mindre farlig. Jeg vet i hvert fall om mange som jeg kjenner som har gjort akkurat det. Men hvordan er egentlig risikoen forhold snus og røyking? Altså, snus er jo ikke noe trygt alternativ i hvert fall. Men det som vi vet om røyking er jo at der er det veldig mange andre stoffer som også kan være skadelige for fosteret. Og som du viste, så dette med vekstretardasjon eller at lav fødselsvekt, at det er veldig mye mer uttalt med røyk enn med snus. Men jeg syns jo definitivt ikke at gravide mødre skal anbefales å gå over fra røyk til snus. Altså hvis og ikke greier å slutte helt, så er det andre alternativer som er bedre. Som for eksempel? Det så vi også på de kurvene, at det er sånn som tyggegummi og plaster, at nikotininnholdet blir lavere. Sånn at det er et alternativ, men det aller beste er jo at fosteret ikke utsettes for nikotinpåvirkning. Hva vil du gjøre hvis du får besøk av en gravid som sier at jeg vet at jeg ikke skal snuse, jeg vet at det ikke er bra for hverken meg eller fosteret, men jeg klarer ikke å slutte? Hva vil du si til henne da? Da vil jeg i hvert fall si at du må prøve å redusere bruken så godt som mulig, og unngå å ha snusen veldig lenge i munnen, fordi at da blir tiden som nikotineksposisjon, eller det blir en kortere tid med nikotineksposisjon. Og så er det jo å drøfte disse andre alternativene der. Jeg har for så vidt aldri brukt snus selv, men jeg kjenner mange som har gjort det, og jeg vet at de opplever ofte at det er ganske stressende og ubehagelig å skulle slutte. Kan den prosessen ved altså at du som da er gravid blir veldig stresset og har dette ubehaget ved å slutte, kan det være farlig for fosteret? Det har vi jo ikke noe data på, men det som vi har sett er jo dette at hvis du greier å slutte, så har fosteret det ganske bra. Sånn at jeg tenker det er bedre å ta det stresset for mor, og så har fosteret det bedre resten av svangerskapet. Så det får egentlig mor bare takle? Mm. Ja. som vi har hørt flere ganger, så er det jo en av de store risikoene er jo at barn blir født for tidlig. Hvor farlig er egentlig det at et barn kommer ut for tidlig? Hvis et barn kommer ut veldig for tidlig, så er det jo risiko for veldig mange komplikasjoner. Altså, da er jo alle organsystemene veldig umodne, og de barna har ofte pusteproblemer, både fordi at lungene er umodne, men fordi at de stopper å puste. De har et veldig umodent infeksjonsforsvar, sånn at de er utsatt for infeksjoner, så er det ofte tarmproblematikk, de kan få hjerneblødning. Altså, det er veldig... Ikke heldig å bli født før du skal. Det er det ikke. Og så vet jeg jo da at det er mange kommende mødre som tenker at jeg synes egentlig det har vært litt deilig hvis ungen er litt liten. Det er det jo mange grunner til. Men at de tenker at det er en litt sånn deilig ting, i hvert fall for mor. Men hvor farlig er det egentlig at barnet kommer med veldig lav fødselsvekt? Sånn, med det samme så ser vi ofte at de har lave blodsukker, fordi at de har på en måte ikke opparbeidet seg de lagrene som de skal ha. Men så er det jo mange studier som viser at på sikt så er det ikke bra å ha for lav fødselsvekt i forhold til svangerskapslengde. Altså, da er det økt forekomst av faktisk overvekt i voksen alder. Og diabetes type 2 spesielt, og hypotensjon, altså høyt blodtrykk, og hjerte-karsykdom. Sånn at det virker som at hvis du får for lite næring i svangerskapet, så skjer det noe med programmeringen av genene som har betydning for voksenlivet og sykelighet i voksenlivet. Så det kan få egentlig konsekvenser senere også, ikke bare i starten av livet. Ja. Mm.
Hva med etterpå? Er det lov å ta seg en snus når man ammer, for eksempel? Helst ikke. Fordi at nikotinen går jo over I morsmelken også. Men så det sånn at morsmelken har jo veldig mange andre gode egenskaper. Sånn at om mor snuser, så fraråder vi ikke at hun ammer. Men det du bør gjøre, og det gjelder både snus og røyk, at du bør amme først, og så ta snus eller røyk. For jo lengre tid det har gått etter du har inntatt den nikotinen, jo lavere blir konsentrasjonen I morsmelken. Sånn at for at barnet skal få minst mulig nikotin I seg, så bør du snuse etter amming. Men helst ikke, for det at vi vet jo egentlig for lite om hva effekt nikotin har på en umoden hjerne. Og selv om barnet født, så skjer det jo en videre utvikling av hjernen. Hva med nikotinfri snus? Det et alternativ for de som sliter, men som egentlig bare trenger den der greia opp under leppa? Det vet jeg faktisk ikke. Jeg vil jo Anna nikker I hvert fall veldig her. Ja. Nei, så altså, spørsmålet om mor blir fornøyd med det. Ja. Sammen med nikotinavhengigheten. Ja. Som gravid så flyr jeg jo rundt med et sånt helsekort hele tiden, som jeg har med til både lege og jordmor og sykehuset. På mitt helsekort står det foreløpig ingenting om dette med snus. Men jeg har jo skjønt at det kommer nå. Når skal de nye helsekortene tas I bruk? Vet du noe om det? De skulle vært tatt I bruk. Ja, det bare her I Oslo de litt trege. Sånn. For jeg sjekket faktisk I forrige uke på en pasient vi hadde, om det nye helsekortet var brukt, og det var det. Så bra. Da skal jeg si det til alle de jeg kommer rundt til. Vi lanserer jo altså I dag en helt ny kampanje som barnelege og en av de som virkelig møter alle disse nyfødte og gravide. Mm. Har du troa på at en sånn kampanje kan være med på å påvirke? Det tror jeg helt klart, fordi at min opplevelse at det mange av disse unge jentene eller unge kvinnene som ikke klar over de skadelige effektene som snusen har. Og senest I forrige uke så var det en mor som sa til meg at jeg trodde kanskje barnet kunne bli litt urolig. Men ikke mer enn det. Mm. Så ikke noen tvil om at den kunnskapen, den må vi få ut der. Mm. Ja. Jeg har kuttet ut en del spørsmål på lista mi, av den enkle grunnen at vi har fått svar på veldig mye av det før, men det kan jo hende, nå har vi fortsatt litt grann tid, og det kan hende det noen her som brenner inne med noen spørsmål. Nå har dere I hvert fall en veldig kvalifisert dame her oppe, så hvis det noen som har lyst til å stille noen spørsmål, ja. Et spørsmål til det med mengde nikotin fra hvis man snuser når man gravid, kommer det da mer nikotin til barnet enn når man ammer etterpå? Altså, eller vet man noe om det? Det kanskje ikke du, men kanskje noen andre. Jeg vet ikke. Var din fråga att om man snusar under graviditet om barnet får I sig mer nikotin via blodet då än när man ammar? Ja. Det finns studier som visar att när man ammar så får barnet det är ungefär 3 gånger så hög koncentration nikotin I bröstmjölk än det är I mammans blod. Men det är ju någonting som barnet sen sväljer och tar upp via tarmen så att koncentrationen I blodet blir inte riktigt lika hos barnet blir inte riktigt lika hög som det blir hos som det I bröstmjölken. Men det högre koncentrationer. När det kommer till hur mycket nikotin barnet får I sig under fostertiden så har man ju där är studierna inte helt konklusiva, men man har sett att det ser ut som att det är en ansamling av nikotin där också och de har rapporterat upp mot så här 15% högre koncentrationer. Så där tror jag att man inte vet. Studierna är gjorda I tidig graviditet, mitten av graviditeten och I slutet. Men det ser ut som att även under väldigt tidig graviditet, alltså när det är väldigt omoget foster, så är koncentrationen nikotin högre I fostervatten och placenta.
Så att, men om det vad man får i sig mest av, så tror jag fortfarande att det är under graviditeten på grund av att då får du i det direkt via blodet, medan när du ammar så ska det sväljas och sen ut. Det är vad jag tror, men det är ingen som har liksom helt kunnat jämföra de studierna. Och vi rekommenderar ju amning. att det är viktigt att man fortsätter amma om man inte kan sluta röka eller snusa. Sen är det lite kontroversiellt, men ibland undrar man om det... Ja, amning verkar vara skyddande, så att det är nog ändå viktigt att man inte tänker att man ska använda flaskmatning på grund av att man inte kan sluta röka eller snusa. Jag vet inte om ni har samma... Jo, vi ser kort, men vi anbefaler amning. Ja. Mm. Där var det ett spörsmål. Det er jo relativt mange som, som sover sammen med barnet sitt og som snuser. Har du noen tanker om, om det? Mor-barnestudiene viser ca. 30% samsoving de første ukene. Tenker du på dette med plutselig spedbarnsdød og røyking, at der er røyking en risikofaktor? Ja, og jeg har ikke sett noe tilsvarende, jeg tror ikke det finnes tilsvarende forskning på det med snus, for det at i Norge så har vi jo vært veldig dårlige med å dokumentere dette med snusbruk, og så er det jo så sjelden i dag, sånn som du var inne på, altså frekvensen av plutselig uventet spedbarnsdød er jo veldig lav, sånn du må ha veldig store materialer for å kunne si noe om betydning av en sånn enkel faktor. Vi kan ikke si noe bestandt om det, fordi at når det gjelder det med røyking og spedbarnsdød, så har jo fars røyking også betydning. Det er jo også en risiko hvis far røyker. Så det, vi kan ikke si noe sikkert om det. Men dette at dyrestudiet viser, og en del studier på barn viser at de autonome funksjonene påvirkes, det gjør jo at vi kan tenke at det er en risikofaktor, men vi har ingen data som gjør at vi kan komme med noen anbefalinger om det ene eller det andre i dag. Der kom det en hånd til. Det var egentlig bare et lite følgingsspørsmål til det. Vi jobber på røyktelefonen, og vi får jo veldig mange spørsmål om alt mulig rart, og det er jo ikke alt vi kan svare på. Så i forhold til det med snus, man skiller det ut gjennom urinen, men kommer det også da ut gjennom huden eller pusten når man snuser avfallsstoffer og nikotin? Det tror jeg ikke. Jeg tror det metaboliseras i levern. Så det är levern metaboliseras och sen går det ut via urinen. Jag tror inte det. Jag tror inte man behöver vara orolig för att barnet får nikotin till exempel via att man utsöndrar det via, utan jag tror att vad jag vet så jag tror inte någon har forskat på det i och för sig, så metaboliseras det i levern och sen så utsöndras det i urinen. Så att man tror ju inte att till exempel att pappan snusar ska påverka barnet. Så. Däremot så kan man säga att det omogna barnet som ligger i, alltså fostret som ligger i magen, tar nog upp nikotin från fostervattnet genom huden, därför att de har inte ett skydd. Så att det omogna fostret får nikotin via mamma, via kaka, navelsträng och även från liksom fostervattnet, att det går rakt in, det ligger som ett bad av nikotin. Så, och sväljer det dessutom. Så är det. Jag vet inte om du har tänkt tanken faktiskt, men det var intressant. Jag ska fundera på det, men jag tror inte det. Det är bäst att säga så. Ja. Det kommer mer forskning runt detta tema. Ja. Är det fler som har någon spørsmål för vi tackar av här? Nej. Då tror jag vi säger tusen tack för att du kom. Og så skal du få med deg en sekk, som alle andre. Da begynner vi å nærme oss slutten av dette fagseminaret her. Nå er dere sikkert veldig nysgjerrige, for nå skal dere snart altså få høre og ikke minst se denne nye kampanjen som har fått navnet Snusfritt svangerskap.
Og med det så ønsker jeg da velkommen tilbake opp hit, divisjonsdirektør I helsedirektoratet, Linda Granlund. Takk for det. Hører du meg der oppe? Ja. Og først så vil jeg si da tusen takk til deg, Anne, for at du har ledet oss gjennom dette på en veldig bra måte. Stilt gode spørsmål, og det hjelper jo også på at du har personlig engasjement I det hele. Du vil også få en... Vi jo i tillegg til snusing og tobakk, så vi opptatt av fysisk aktivitet I helsedirektoratet. En sekk som jeg håper du kan bruke når den lille personen kommer ut. Og I tillegg så tenker jeg at du skal ta en samtale med jordmor, og fortelle at det brukes litt utdatert kort, og at dette en ny brosjyre. Side 5 fin å lese. Ja. Så da, ja, gjør det. Tusen takk. Veldig bra. I tillegg så vil jeg få takke både Anna, Elisabeth og Ingebjørg for veldig gode presentasjoner og god informasjon. Det vel ingen tvil om hvorfor vi nå setter I gang med en kampanje. Det burde være åpenbart etter denne timen her I dag. Jeg skal likevel si litt grann av bakgrunnen. Noe av det som på disse slidene kommer jeg til å gå fort igjennom, fordi at det har vi belyst ganske mange ganger. Det også viktig å si at de presentasjonene som har vært vist her I dag, de vil være tilgjengelige på Facebook-siden, og hele arrangementet blir streamet, og vil da ligge tilgjengelig på helsedirektoratet.no I sånn cirka en måned fremover. Så da vil dere kunne få en oppdatering på all den informasjonen som har kommet. Men nå skal jeg si litt grann om kampanjen som vi lanserer I dag med en ny film. Dere vil se mange bilder underveis her som dere også vil kjenne igjen I filmen, for dette stillbilder fra den filmen som vi nå skal vise helt på slutten. Bakgrunnen for kampanjen vel ganske selvklar. Det en økning I snusbruk blant unge kvinner. Her har vi fått litt ulike tall. Jeg skal prøve å rydde litt opp I det. Tallene som ble presentert fra Folkehelseinstituttet her på 23% I stad var 2013-tall. Tallene vi har satt opp her med 13% daglig snusing blant unge jenter I alderen 16-24 år, 2015-tall, og så ser man da at fra 2013 til 2015 så har tallet av de som snuser av og til gått ned, og det jo gledelig. Men derfor, til de som litt oppsmålvange, så har vi litt forskjellig tallgrunnlag, og det forskjellige årstall som grunnen til det. Vi vet at det manglende kunnskap og stor usikkerhet I befolkningen på risikoen ved bruk av snus I graviditeten, og vi vet også at det kan være vanskelig å slutte når man snuser. Så dette jo bakgrunnen for at vi setter I gang den kampanjen vi gjør. Målet med kampanjen jo selvfølgelig da økt kunnskap hos målgruppene om helserisikoen for fostre ved snusing under graviditeten. Vi ønsker jo at flere unge kvinner slutter å snuse før de blir gravide, sånn at hovedmålgruppen vår jo unge kvinner, ikke unge gravide, men unge kvinner, sånn at man blir oppmerksom på risikoen før man blir gravid. Vi ønsker å øke andelen gravide som motivert til å slutte å snuse, og selvfølgelig å hindre rekruttering I yngre målgrupper. Og så ser vi også at det behov for oppdatert informasjon hos helsepersonell, det har vi også hørt litt om her I dag, sånn at et av målene også å gi tilstrekkelig informasjon til helsepersonell, slik at de kan ta samtalene med de gravide og bidra til at man slutter å snuse dersom man gjør det. Målgruppene her som jeg sa, hovedsakelig kvinner mellom 18 og 35 år. I tillegg så det da helsepersonell, fastlegene, jordmødre og helsesøstre. Og alle de andre som påvirker kvinner I fertil alder. Som kan ha en effekt på at man slutter å snuse og blir oppmerksom på denne risikoen ved snusing. Vi har snakket litt grann om kunnskapen I befolkningen når det gjelder snusing. Her har jeg en figur som hentet fra en undersøkelse som opinionen har gjort for helsedirektoratet. Det var basert på et landsrepresentativt utvalg på 1000 kvinner og menn I aldersgruppen 16-45 år. Det som viktig å merke seg i denne grafen her at de to nederste
kurvene, sier man vel, eller de to nederste punktene, der ser man på bruk av snus i svangerskapet, om, det, om man har kunnskap om, om det kan føre til redusert fødselsvekt og risiko for prematur fødsel og dødfødsel. Og hvis man sammenligner med de som er lenger opp på tabellen, så ser man at det er mange flere som er usikre på denne kunnskapen eller ikke har denne kunnskapen. Så vi ser at omtrent halvparten sier at de ikke vet at, at dette fører til en økt risiko. Så derfor så har vi en jobb å gjøre, og derfor så kjører vi også en masse mediekampanje på den måten vi velger å gjøre det nå, som, som vil vekke litt grann oppmerksomhet. Vi har også gjennomført en undersøkelse blant leger og jordmødre i forhold til hvilken kunnskap de har om snusing under graviditet. Jeg forventer ikke at dere skal klare å lese alt som står på denne siden, men det som er viktig er at sånn cirka 80, eller vi har spurt i hvilken grad trenger du mer kunnskap om helserisiko ved snusbruk i graviditeten. Og det viktige der er at sånn cirka 80% sier at de noe til stor grad ønsker mer kunnskap om både helserisiko og hvordan bidra til snuslutt hos den gravide. Og det er jo noe vi må ta tak i. Derfor så har vi da denne nye brosjyra som dere vil finne på utsiden av auditoriet. Og det er da også oppdatert disse helsekortene som, som vi håper at flest mulig begynner å benytte så, så kjapt som mulig. Og at vi i alle fall får informert om dette der ute. Så kort til hvilke kanaler vi skal sende den nye reklame- eller informasjonsfilmen vår på. Da prøver vi å rette oss, som jeg har sagt, inn mot både befolkningen og mot helsepersonell. I befolkningen så har vi informasjon på TV2 og Discovery-kanalene. I tillegg så vil det sendes på, eller vises, sier man kanskje, på Facebook og Instagram. Infoskjermene på legekontorer og klikk.no. Når det gjelder helsepersonell, så vil vi være til stede i fagblader og tidsskrifter og informere om dette på ulike måter. Det står også et innlegg i Dagens Medisin i dag, undertegnet av Bjørn Gullvåg, helsedirektøren. Vi vil ha nettsider for helsepersonell og informere om det på Facebook. Så, til filmen. Før jeg snurrer film, så oppsummert og basert på det vi har hørt i dag, så vet vi jo at snusbruk i svangerskapet er farlig for fosteret. Vi vet at det er mange som ikke kjenner til dette i befolkningen, og vi vet at det er mange unge kvinner som snuser daglig. Basert på dette så har vi da laget en film som får frem ganske klart og tydelig disse helsekonsekvensene. Så dere får ta en titt. Vi er veldig fornøyd med denne filmen og håper at dere vil dele den i sosiale medier og informere om den i de kanalene og på, med de personene dere er sammen med. Da snurrer vi filmen, Anne-Katrine. Jeg har laget en quiz. Hvem tror at barnet kommer til å ligne mest på pappaen sin? Hvem tror at barnet blir født så mange uker for tidlig at han må legges i kuvøse? Kuvøse! Rekk opp hånda hvis du tror at barnet kommer til å være dødfødt. Snusing under graviditeten øker risikoen for lav fødselsvekt, tidlig fødsel og dødfødsel. Få hjelp på slutta.no. Da håper jeg dere liker den og synes at den får frem budskapet på en klar måte. Da vil jeg si tusen takk for oppmøtet her i dag. Tusen takk for god faglig gjennomgang. Nå starter jobben der ute og prøver å få ned dette tallet fra 13% på daglige snusere og til å bli langt lavere. Som jeg sa innledningsvis, de som ønsker intervjuer kan komme frem her, og så sitter Ragnhild her og prøver å organisere det. Det er også mulig for dere andre å gå ut bak i lokalet. Og for de som ønsker denne nye brosjyren, så ligger den rett på utsiden av auditoriet. Takk for oppmøtet.